Detta är en film om cancer. I den här videon får du lära dig att känna igen hornhästcancer, även kallad Unicornus magicus på latin. Cancertypen drabbar vanligen hästar. I början av sjukdomsförloppet märks inte tumören mycket, men kan kännas om man stryker med handen över pannan, eftersom att det ofta är där tumören sitter. Efter ett tag har tumören vuxit sig så stor att den blir synlig utifrån. Den har en avlång form och eftersom att den ofta sitter i pannan liknar den ett horn, därav namnet. Början på den andra sjukdomsfasen kännetecknas av att en liten mängd var tränger ut genom tumörens spets. I den andra sjukdomsfasen förflyttas ändtarmen och urinrörets mynning till pannan. Det betyder att kroppens tömning av avfallsprodukter flyttas från djurets bakdel till tumören. I slutet av den andra fasen töms både urin och avföring ur tumören. Eftersom att tumören inte innehåller några muskler är det omöjligt att kontrollera flödet av urin och avföring. Och detta leder vanligtvis till att djuret kvävs till döds av sin egen avföring i sömnen. Titta! Jag har fått en enhörning! Nej, din häst har fått cancer!